Hej, klockan 22.26, det är lördagen 4 maj 2024. Jag gör den här filmen som en redigering kan man säga. Antingen ska man säga rätt eller också inte säga någonting alls. Även om det inte är så viktiga grejer. Eller viktiga grejer och viktiga grejer. Men den som tittar kanske tycker det är så viktigt, men andra kanske tycker det. Jo, jag precis kommer hem nu. Efter att hämta Mariella. Och då var två som Marias kusin som blev skjutsad till Lidingö. Och de sa, ni behöver inte betala någonting, utan ni skjutsar. Nu har de swishat såg i alla fall, men så inte mycket. Men. Tack i alla fall då. Det var inte jag skulle säga, utan jag berättade att den här som Maria var hälsa på, att hon var född 13 april 1971, som fyllde 53. Men 13 april 1970 var hon visst född. Så 54 fyllde hon. En av dem vi skjutsade hem när hon var född 71. Och lite häftigt det kan bli. De här som vi skjutsade hem, de är kusiner med Mariella. Och hon som de hälsade på, hon är också kusin med Mariella. Nej, nu sa jag fel här. De som vi skjutsade hem, de som... hon som har läsa på, hon är kusin med Mariella. Och de som vi skjutsar hem, syskonpar, de är kusiner med hon som Mariella hälsar på. Men Mariella och hon, Mariella och de tog vi skjutsar hem, de är inte kusiner. Lite märkligt kan bli så. Alltså, hur blir det? Mariellas, hon som hon hälsar på, det är Mariellas fastes dotter. Och hennes dotter var också där. Och mamma. Och hennes dotters kompis. Det är Mariellas fasters barn. Och hej. Och hennes pappa. Så här, de som skjutsade hem. Deras pappa var farbror. Till Mariellas kusin. Så de är också kusiner. Fast Mariella är inte släkt med dem. Det är kul. Hur kan det bli så? Ja. Men hon, en av de skjutsarna är född 71 alltså. Och den andra är född i december 59. Och Mariella är född 66. Och hon som de var hälsa på för att 70 så hade hon sin mamma där, sin dotter och hennes dotters kompis. Och hennes man, han är i England just nu. Han kommer därifrån dessutom. Tog en halvtimme att åka dit. De åkte så en timme och fram och tillbaka, men nu åkte vi via Lidingö. Där kör du hem då. Fortfarande skön kväll. Nu ska vi kolla på Fångarna på fortet. Jag börjar titta på det, men jag har inte sett klart. Så ska vi se från början, tänkte jag. Får se om och titta på helheten. Mariella jobbar imorgon jättelånga 8.21. Men det gör vi då. Sen kan jag se på påskosminären någon annan dag eller senare. Får se då. Och så mina filmer. Jag har inte sett mina filmer än. Det här var ju en grej som jag visste skulle bli fel då. Nu som jag visste att jag sa 71. Fast som var född 70 då. Sen för de andra. Jag har inte sett dagens filmer än. Någon av dem, så att jag får se sen om det är någon mer bevänder. Säga till honom att jag gjort fel. Så det är morgon. Hej då, hälsar jag och ängen. Det är ängen som hälsar. Hej då.